Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. De stora skogsbolagen på börsen beskrivs ofta som en och samma sektor. Men om man tittar lite närmare på Billerud, Stora Enso, Holmen och SCA så är de ganska olika bolag som gör ganska olika saker. De har valt olika vägar, de värderas olika av marknaden och verkar möta framtiden på lite olika sätt. Så vad säger det här egentligen om vart skogsindustrin är på väg någonstans? Det ska vi prata om idag i Skogen och kapitalet. Jag heter Cecilia Adolfsson. Christian Kopfer, råvaruanalytiker på norska investmentbanken Arctic. Välkommen. Tack så mycket. Du, vi börjar där. Om vi tittar på de 4 bolagen, vad är det som är största skillnaden mellan dem idag? Det är ganska stor skillnad. Man kanske tror att de är väldigt homogena, men svensk skogsindustri, svenska skogsindustriella bolag det skiljer ganska mycket. Man hittar likheter också, absolut. Men det skiljer ju med väldigt mycket hur mycket skog de äger. Det skiljer ganska mycket vilken strategi man har. Och det skiljer sig hur mycket exponering man har mot industriella produkter. Så att det är absolut en del likheter, men också många skillnader. Ja, men då skulle jag vet inte, jag tänker jämföra kanske med grannländer och så vidare. Hur ser deras bolagspark ut? Och är de mer lika varandra eller mer olika varandra? Ja, men det är för sig sant. Men även om vi tittar på de finländska bolagen så är det ju även där en hel del skillnader. Så om vi tittar på Stora Enso mot UPM och Metsä Board exempelvis, om man äger skog, hur man satsar på tillgångar i Sydamerika, hur mycket man satsar på vissa produkter som är väldigt europeiskt exponerade och så vidare. Det är många skillnader, men visst absolut, man kan säga att de är totalt olika, då det är väl en stor överdrift. Men om man tittar på utvecklingen på börsen i år så är det ganska tydligt att bolagen inte rör sig i takt i alla fall med varandra. Billerud svagt, Stora Enso lite ryckigare, Holmen och SCA står emot lite bättre. Men vad är det som gör att marknaden ser dem på så olika sätt då? Jag tror inte, alltså marknaden tenderar att se många av dem faktiskt på samma sätt. Man brukar säga SCA och Holmen, det är lite grann som Humle och Dumle inom skogsindustrin. Men och det har ju det har sin förklaring i att de har en ganska stor självförsörjning av skog bägge två, fast strategin i mellan Holmen och SCA är ganska så olika. Men så det är lite olika förklaringar här och var. Billerud exempelvis, där har vi ju en situation där man i princip inte har någon skog alls och har väldigt stor exponering mot förpackningar och så vidare. Alltså det är inte så svårt att hitta förklaringar till varför aktierna har gått väldigt olika. Det har väl i mångt och mycket väldigt stor anledning på vilken exponering man har. Men om du säger så här, vad är det som driver skillnaden då? Alltså, vad pratar man om? Är det strategi eller tillgångar eller ledningen? Eller ja, men alla tre. Absolut. Om vi tar Holmen och SCA då som exempel, så är Holmen enligt min bedömning då ett bolag som fokuserat på att förvalta sina industriella tillgångar i mångt och mycket. Man ser ju viss möjlighet att växa på energiområdet, men även där har man ju nu tagit steg tillbaka. Det är ju mer en som jag ser det, förvaltning och en utveckling, en effektivisering av befintliga tillgångar, men att man också äger skog. Tittar på SCA så har det ju varit under en mängd år ett bolag som i och för sig äger lika mycket skog i förhållande till sin industriella konsumtion av ved och timmer, men man då satsat på expansion. Det är ju en stor skillnad mot Holmen som då satsar mer på förvaltning och effektivisering av sina anläggningar. SCA har ju jobbat med
eller satsat på kraftig expansion av förpackningsmaterial, av pappersmassa och också nu senast på vindkraft. Vilket delvis också Holmen har gjort i och för sig. Men där ser vi ju ganska stora strategiska skillnader och tittar vi på de finländska stora bolagen UPM och Stora Enso, så har ju UPM exempelvis valt att expandera kraftigt i sin sydamerikanska verksamhet. Så det är stora skillnader. Men blir det fel att prata om dem som en grupp längre? Ens, eller? Ja, alltså det är väl ungefär som man kan prata om alltså engineeringbolagen, alltså Atlas Copco, Sandvik och Epiroc och så vidare. Va? Så de har ju också där skillnader, så det är ju egentligen inte speciellt konstigt att det kan vara ganska stora skillnader bolagen emellan. Men de har ju också som sagt sina likheter och så jag tycker egentligen båda, man kan resonera på många sätt. Men att kalla dem för skogsindustriella bolag är ju ändå någonting man kan göra. Men om vi zoomar in lite på dem då, vi kan börja med Billerud. De satsar stort i Nordamerika på förpackningen, men aktien går svagt. Lönsamheten har varit under press. Och har marknaden tappat tålamodet här? Ja, men absolut. Det kan man definitivt säga att marknaden har tappat på tålamod i väldigt hög utsträckning i nästan hela sektorn faktiskt. Det är ju en sektor som har det väldigt tufft. Den är ju väldigt konjunkturellt beroende, som i och för sig många av bolagen är. Men samtidigt är, som jag ser det, skogsindustrin ett hemkokt problem. Man har under en mängd år kollektivt, inte så att man tagit kollektivt beslut, men alltså branschen i sin helhet har investerat kraftigt i ny kapacitet utöver den tillväxt i efterfrågan som de facto har funnits. Va? Och det har inneburit då att när kapaciteten växer snabbare än efterfrågan så blir det ett glapp mellan produktionskapacitet och efterfrågan, och då blir det ett överskott och då sjunker prisläget och därmed också lönsamheten i industrin. Så det är vad det jag menar då när jag säger att det är ett hemkokt problem. Man har ju då positionerat sig för vi kan kalla det för då att det var ju kanske inte så man tänkte från början. Även om det är ju inget kollektivt tankesätt. Men jag tror det har ju funnits en förhoppning i vart fall om att efterfrågan skulle utvecklas starkare på exempelvis förpackningsmaterial, exempelvis pappersmassa, än vad sedan har blivit fallet. Och en del av det är ju konjunkturellt, va? Men och en del är ju kanske också att man har haft för höga förhoppningar strukturellt. Men för vad behöver bolaget göra då för att återfå förtroendet? Det är ju så att man kan ju kalla det här för någon form av råvara. Det är ju egentligen ingen råvara i den riktiga benämningen, utan då går man ju egentligen kanske ner på massaved och timmer är ju egentligen riktiga råvaran. Men man kan ju säga att viss förpackningsmaterial och pappersmassa är vad man kan kalla för commodities eller råvaror då. Eftersom att du hittar ju, de är ju väldigt alltså konkurrenter som tillverkar den typen av produkter, de är typ utbytbara mot varandra. Därför kan man kalla det för typ material eller råvaror då. Och det innebär då att när du har en sådan brist, ett strukturellt överskott på dessa typer av produkter, så innebär det att, och det leder nästan alltid till att du tvingar bort kapacitet ur marknaden. Så att när du har en strukturell överkapacitet, så inte för att bolagen vill, men för att de måste, så tvingas man dra ner på kapaciteten. Och det är det som får råvaror nästan alltid att gå från strukturell överkapacitet till slut att komma till balans. För det är det som det måste komma. För har du hela tiden en kontinuerlig överkapacitet, så kommer det bara bli värre. Värre och värre och värre tills det att någon tvingas ge upp, va? Det är så det funkar. Det låter inte jättekul, men det är så det blir. Och det spelar ingen roll vilken råvara det är. Det kan vara allt från koppargruvor till oljeproduktion till egentligen vilken råvara som helst. Så är det så det funkar. Och när du har en överkapacitet som är, kallar det för strukturell, va? Då är det som händer till slut, att du tvingar bort kapacitet. Och det är också det som till slutändan får investerarförtroende att komma tillbaka. Jag tänkte vi ska spekulera lite grann om framtidsutsikterna för de här sen. Vi tar nästa bolag, tar Stora Enso. Stora Enso som i många år har försökt ställa om från papper till förpackning och nya material, men resultaten har ju gått upp och ner. Och då tänker jag så här, är det här ett bolag som är på rätt väg, eller är det ett bolag som fortfarande letar efter identiteten, var de ska vara någonstans? Nej, jag skulle inte säga att den letar efter identiteten. Däremot har bolaget genomgått en stor strategisk förändring. Från att den tidigare vdn, vad ska vi kalla det för, varit tämligen intresserad och fokuserad på att producera
innovationsrika produkter. Det kan handla om material till batterier exempelvis. Det kan handla om andra typer av produkter som idag inte finns någon större efterfrågan på, men det skulle kunna bli en större efterfrågan på. Egentligen är ju det rätt tänkt. Då. För att bara tänka att skogsindustrin enbart handlar om pappersmassa, sågade trävaror och förpackningsmaterial. Vi får se. Va? Det är inte säkert att det kommer funka i längre. Man kanske tvingas. Det beror ju också väldigt mycket på, kan du ta betalt tillräckligt och kan du tillföra tillräckligt mycket med förädlingsvärde från råvaran som är massaved eller timmer. Det är ju det handlar om. Och det kan ju vara så att du tvingas gå in till en förädling till slut som är högre än vad den är idag. Men om vi tittar på Stora Enso så har man ju då, ska jag säga att jag kanske till och med tvingats gå från att ha för mycket fokus på den typen av innovationsmässiga eller nya innovationer till att gå tillbaka till till sin kärnverksamhet. Som då är mer lik, vad ska man säga, Billerud, SCA, som är alltså rent industriellt då. Och till och med att man tittar också på att renodla bolaget i syfte att få upp värderingen delvis, men också få ner skuldsättning. Och det handlar om i Stora Ensos fall att dela ut skogen till aktieägarna. Men vad är det som gör att det är så svårt att få en sån här förändring att flyga? Ja, men det är klart att industrin har ju genomgått ett stålbad deluxe. De senaste åren. Det har ju varit, alltså det har ju inte varit, alltså man får gå tillbaka till 2022 för att hitta en bra konjunktur. Va? Så det har ju varit en genomgående jobbig period år efter år sedan dess. Och så skogsindustrin har ju tvingats då genomföra förändringar och Stora Enso är ett av dem. Och det har ju också ett bolag som har genomgått ett vd-byte. Och samma med det så tror jag då valde man ju då att fokusera på kärnverksamheten. Men också att titta på möjligheterna till att skapa aktieägarvärde, så ser jag på det, genom att dela ut skogen till aktieägarna. Och det har ju inte flugit hittills, men det beror ju inte på kanske att det är fel beslut. Utan det beror ju på att skogsindustrin är så pass hårt vad ska man säga, påverkad. För där vi var inne på det, man har byggt för mycket kollektivt. Men det är en väldigt tuff konjunktur, va? Och då, men att det kan ju, alltså det strategiska valet behöver ju inte visa sig fel bara för att det just nu är en låg aktiekurs. Så att säga. Nej. Vi rör oss vidare. Holmen som lyfts fram som stabilt. Mycket tack vare skogen och elproduktion. Men är det här ett bolag som äger värdefulla tillgångar mer det än ett klassiskt industribolag? Ja, Holmen är ju i grunden ett högkvalitativt skogsindustriellt bolag som tycker jag har valt en bättre väg än många av sina konkurrenter. Eftersom det är svårt att beskylla Holmen för att vara en del av det här problemet som har skapats i skogsindustrin med för mycket kapacitet. Det är svårt att beskylla Holmen för det eftersom att de har ju inte byggt någon ny kapacitet på väldigt, väldigt länge. Va? Man har gjort en del förändringar men inte av någon större grad. Utan det är ju ett bolag som förvaltar, effektiviserar, jobbar med det man har och tänker att vad det sista som industrin behöver, det har ju varit den där slutsats man har dragit. Det är inget som man har dragit nu. Utan den analysen gjorde man ju från det bolagets perspektiv för flera år sedan. Och det kan vi säga, det är ju ett av de få bolagen som verkligen har tagit ett sådant rätt strategiskt beslut. Sen har ju de drabbats i alla fall eftersom deras konkurrenter har jobbat med ökad kapacitet. Så att du kan ju säga så här, Holmen har tagit rätt beslut men de har ändå drabbats av överkapaciteten eftersom deras produkter har mött ökad konkurrens i form av ökad kapacitet från deras konkurrenter. Men hur ska investerare då tänka kring den här typen av bolag tycker du? Man får tänka så här, finns det möjlighet för skogsindustrin att skapa aktieägarvärde igen? Man måste tänka på, så finns det möjlighet för att vi kan komma tillbaka i ett läge där man kan avkasta på sitt kapital. För det är ju i grunden det som det handlar om. Oavsett om det är skogsindustrin eller om det är koppargruvor eller om det är oljeproducerande bolag så handlar det om att man binder mycket kapital och kan man då hitta en vettig avkastning på det kapitalet. Man måste ställa sig frågan om det är möjligt. Va? Och för att investerarna ska uppskatta skogsindustrin betydligt mer än vad man gör idag, då måste den industrin avkasta bättre på det kapitalet man binder. Sorry, men det finns ingen annan väg att gå. Sen hur man ska komma dit,
Det är en helt annan sak. Det är inte det lättaste. Va? Jag tror att en väg att komma dit är just att det låter hårt, men att de svaga spelarna får ge upp, eller de svaga tillgångar får ge upp. Och det är det som kommer hända. Och det är också det som händer. Det är ju inte någonting det har ju redan börjat hända. Och det är det som kommer fortsätta hända. Och det kommer att leda till en bättre avkastning på kapitalet. Men för att få en tillräckligt hög, en tillräckligt god avkastning på det kapital man binder, då tror jag vi måste ha en bättre konjunktur än vad vi har idag. Vi tar nästa, fjärde jätten, SCA. SCA som har renodlat sig mot skog och massa och sitter på väldigt stora skogstillgångar. Och aktierna har gått ganska bra över tid. Är det här liksom det tydligaste caset i sektorn just nu, eller finns det någon risk att man inte riktigt vet var man är på väg någonstans? Nej, men jag tror SCA har nu, jag vet inte om jag skulle hålla med mig till 100%, men jag tror de har landat ganska mycket i samma slutsats som Holmens slutsats var för ett antal år sedan. Det vill säga, nu är nog inte rätt läge för SCA att titta på expansion. Då. Utan det kanske är rätt läge att titta på den tillgångsmassa man har. Vad kan vi göra? Kan vi göra det bästa av den tillgångsmassan och inte titta på primärt då att vi ska bygga större hela tiden. Ja, för vad är det som kan få bilden att ändras? Ja, just att man ändrar på detta. Och nu har ju SCA haft en mängd med år med där man har byggt att man binder mer och mer kapital. Och det har varit svårt för SCA. Det är ju inte unikt för dem givetvis, men det har ju varit svårt för dem att få avkastning på det kapitalet man binder. Och det innebär då att även det här bolaget nu tvingas titta på att kanske jobba med den tillgångsmassa man har på det bästa sättet man kan. Va? Det är det man kan göra. Och sen vad man kan göra mer. Ja, man kan inte göra så mycket mer. Utan för sig skulle man ju kunna tänka sig en möjlighet där SCA skulle kunna gå samma väg som Stora Enso. Kommer det hända? Sannolikt inte. Va? Så det vill säga dela ut skogen till sina aktieägare. Jag skulle bli väldigt förvånad om det skulle hända. Det skulle definitivt vara något som högst rimligt skulle skapa aktieägarvärde i den meningen att om vi tänker att skulle tillgångarna vara högre värderade som separata bolag. Mycket sannolikt. Va? Men det är inte samma sak som att ägarna kommer att ta ett sådant beslut. Så att jag tror att i det här läget, om vi tittar på, när vi var inne på Holmen, varit inne på SCA, så handlar det om att vad kan man göra mer? Ja, man tror man gör det man kan. Och till slut handlar det om att vi får hoppas på i de här lägena att vi får en bättre efterfrågan på den här typen av produkter som bolaget har. För att annars så man kan inte bara hoppas på så att man ska svälta sig till, alltså att industrin ska svälta till sig bättre avkastning på kapitalet. Det kommer inte funka, utan vad som händer är då att man drar ner på kapaciteten så får man upp avkastning på kapitalet i industrin, men det kommer inte att komma tillräckligt högt. Utan för att vi ska komma upp till mer acceptabla nivåer så måste vi ha bättre drag i ekonomin. Jag nämnde lite förbi där förbifarten nya material. Alltså jag tänkte på lignin, jag är inne på textilfiber. För det pratas ju rätt mycket om de nya produkterna, lignin, textilfiber och sånt där. Men än så länge så är intäkterna är väldigt blygsamma som kommer därifrån. Och när kommer det här börja slå igenom och märkas? Ja, men jag tycker kanske lite mer intressant. Jag tror det är inget som, jag blir väldigt förvånad om vi ser enorma satsningar som annonseras av skogsindustriella bolag i det här läget på stora anläggningar av biodrivmedel baserat på lignin eller då textilfiber på skogsråvara i grunden. Va? Det skulle vara väldigt förvånande, men vad är det som händer nu i vår värld? Ja, det är att vi är ju på väg in fortfarande när den här podden spelas in i en energikris. Och det är ju faktiskt någonting som jag tror kommer absolut att leda till en förnyad satsning på den gröna omställningen. En grön omställning är ju faktiskt lignin och den som vi pratar om här, textilfiber som är baserad inte då på olja, utan man ska komma ihåg att olja, det är ju väldigt mycket olja som går in i syntetmaterial, plaster, drivmedel givetvis. Va? Och kan vi då hitta en möjlighet att producera den här typen av produkter med annan insatsvara än råolja. Det kommer nog, jag tror när det här har lagt sig, vilket förhoppningsvis gör, så kommer det att ta fart igen.
Så energikrisen blir den stora boomen då för kanske ligninet och jag vet inte, viskos kanske? En katalysator, va? En katalysator eller trigger eller vad du använder för ord. Men det tror jag definitivt. Jag tror att det här, när den här situationen har lagt sig, vilket jag verkligen hoppas att det verkligen inte blir ett ransoneringsläge av olja i olika former i sommar, för det kommer det bli om det här fortsätter, så tror jag att ändå att vi kommer fråga oss på många håll i världen, också i Europa, om det här beroendet av Mellanöstern är hälsosamt, och jag tror man kommer landa att det inte är det. Och det tror jag kommer leda till en förnyad debatt och ett förnyat intresse kring vad vi kallar det då för det populärt då för några år sedan, den gröna omställningen som åkte på en rejäl setback. Det har ju tagit mycket stryk den typen av sektor, men jag tror det kan bli en förnyad då, jag vill säga satsning och intresse på den typen av produkter, och där ingår ju faktiskt ligninbaserade material och men du var inne på textilfibrer exempelvis, som är då skogsråvarubaserade. Andra material, eukalyptus och Sydamerika tänkte jag på. För där växer ju skogen mycket snabbare och det är billigare att producera. Och de här 4 bolagen som vi pratar om, då, vilka är det som är mest utsatta för den konkurrensen då från Sydamerika? De är egentligen utsatta allihop, fast i varierande grad. Sedan är ju vissa av dem har ju fingrar även i de syltburkarna nere i Sydamerika, som exempelvis UPM och delvis också Stora Enso. Men konkurrensen från eukalyptusbaserade material är i högsta grad verklig. Tittar vi på pappersmassa, som i grunden är den vanligaste råvaran just när det gäller användningen av massaved, så är det en råvara som den eukalyptusbaserade produkten tar ungefär 4 procentenheter av marknaden var 50 år. Lite mer vissa perioder, lite mindre andra, men någonstans där i genomsnitt. Va? Så det är klart att det kan ju inte hålla på för evigt, för till slut om det bara fortsätter, då har ju inte långfibriga produkter någon marknad kvar. Va? Och den konkurrensen är i högsta grad verklig, den pågår och kommer fortsätta pågå. Och då kan man fråga sig, varför gör den det? Ja, det är ju inte bara så att långfibriga produkter byts ut kors och tvärs alltså hur enkelt som helst. Va? Men det är någonting som pågår, och i grunden har det att göra med, vi var inne på det växer mycket snabbare, men framförallt det är mycket, mycket billigare. Men är det så att vi underskattar konkurrensen? Ja, det tror jag. Har man inte vaknat lite för sent, eller? Ja, jag tror definitivt att det är en underskattning av den konkurrensen på många håll och kanter. Det är i allra högsta grad en situation som kommer att vara jobbig för nordisk skogsindustri under många år framöver. Och det är därför jag tror att man kanske tvingas till slut här i Norden skogsindustriellt att titta på lite produkter med mer förädlingsvärde. Att kanske inte bara fastna i det här gamla, va? Pappersmassa, sågade trävaror och förpackningsmaterial. Om vi nu förenklar, utan man tvingas titta på produkter med högre förädlingsvärde. Ja, jag tror att vi kommer landa där till slut. Det är inte så att jag sitter här och säger att nordisk skogsindustri kommer att vara borta om 10-20 år. Men vi behöver vara medvetna om den kraftigt, faktiskt också stigande konkurrensen från sydamerikanska eukalyptusbaserade produkter. Men apropå detta över fingrarna i syltburken som du sa, och kan man säga på något sätt att det skjuter sig själv i foten, att de nordiska skogsbolagen bör köpa in den snabbväxande skogen från Sydamerika? Är det illojalt? Nej, det tycker jag inte. Det är ju en pragmatisk hållning till den situationen som råder. Det är inte konstigare än så, va? Ja, men det är så att man gräver sin egen grav på något sätt och att man börjar köpa in den där istället för att satsa på den som vi har själva här. Ja, men det är bara att fråga UPM det är ju ungefär vilken häst ska man spela på i racet. De har nog sitt svar klart. Va? Sen är det ju så att det är inte så att om de säger att deras egna hästar i det nordiska pappersmässiga spelet kommer att lägga sig ner och dö. Va? De är ju med i tävlingen, och dessutom man ska komma ihåg det, kvalitetsmässigt så är den typen av produkter som grundar sig på nordisk långsamväxande förvisso, men den typen av långfibrig råvara har ju kvalitetsaspekter som vida överstiger i många fall den sydamerikanska motsvarigheten. Och det är ju någonting som man måste bygga vidare på, men
det får inte vara för dyrt i förhållande till det andra. Va? För är det för stora prisskillnader, då kommer det till slut att ge väldigt stigande incitament för användarna av långfibrigt mot kortfibriga produkter och försöka byta så långt det går. Och det är inget fenomen som är unikt för skogsindustrin. Det är bara att titta på aluminium mot koppar exempelvis. Det är samma sak där. Idag bygger man ledningar eller transmission som heter överföring av kraft till 60 eller kanske ännu mer procent av aluminium. Går du tillbaks så är 30 år så var det fallet det omvända. Va? Så att det är ingenting nytt och det är sådana saker händer i olika industrier och så även i skogsindustrin. Så att vi måste ju då, de nordiska skogsbolagen måste förhålla sig till det här och titta på hur kan de möta den hårdnade, allt hårdare konkurrensen. Men vi snackar lite framtid då. Om vi då tänker att om vi bara spolar fram säg en 10-15 år. Vilken tror du de här bolagen då som kanske har stärkt sin position mest? Och vilka kanske är det som riskerar att halka efter? Nordisk skogsindustri ligger i det läget att man har en väldigt tuff konkurrens från Sydamerika i allmänhet. Sen är det klart att vissa produkter tror jag att det är ju, man ska komma ihåg att den hårda konkurrensen är huvudsakligen på pappersmassa-relaterade produkter. Alltså som leder i, alltså dels så säljer man ju, det går ju till många produkter, exempelvis till förpackningsmaterial då. Sedan då om vi tittar på långfibriga trävaror, så där tror jag det är ju inte lika enkelt. Där har vi ju en stark position för vår nordisk industri. Men det vill ju till att byggandet tar fart då. Så att jag vet inte om det var faktiskt svar på din fråga då. Nej, men 15 år framåt då. Men har de stark position? Vilka som har kommit ut starkast ur läget då? Nej, men jag tror att det är inte så att förpackningsmaterial som är baserad på långfibrig pappersmassa kommer att vara borta om 15 år. Så är det ju inte. Va? Men man kommer sannolikt att tappa mer marknad. Jag har blivit väldigt förvånad om inte så är fallet eftersom vi har sett under en lång period att eukalyptusbaserad pappersmassa tar som sagt 4% av marknaden var 50 år. Så att inte det ska fortsätta i någon form. Kanske inte fortsätter exakt i den farten. Men behöver man ställa om och tänka helt annorlunda? Är det som vi pratar om? Ja, jag tror man tvingas till att tänka mer förädlingsvärde till slut. Jag tror att det är där man kommer landa. Man kan inte bara vara fast i att alltid göra som man alltid har gjort. Utan att man tvingas tänka annorlunda. Och det är ju intressant då att där var ju då exempelvis Stora Enso tidigare i sitt tänk. I sitt strategiska tänk. Och jag tror inte när den nya vdn kom in och såg över och så tänkte att det är ju helt vansinnigt. Men jag tror man är tvungna att fokusera på kärnverksamheter under en övergångsperiod. Och jag tror att man kommer komma tillbaka till den typen av mer innovationsmässiga produkter. Bilderud är där också exempelvis. SCA är ju där när man pratar om exempelvis biodrivmedel på Svartlut i Östrand. Det är ju en investering där man inte tagit beslut ännu, men det är ju en potentiell investering i framtiden. Och så vidare. Va? Alltså hur kan man skapa mer förädlingsvärde av skogsråvara? Den frågan tror jag den kommer bli essentiell. Den är delvis där redan, men den kommer att bli mer viktig de kommande, när vi pratar 10-15 åren. Men har du själv behövt ompröva din uppfattning, din position liksom till din bild av nordiska skogsindustrin? Ja, delvis faktiskt. För det, jag tror att om vi går tillbaka några år så då fanns det nog även från mitt eget perspektiv en större förhoppning om att marknaden skulle klara av båda, alltså olika konkurrentprodukter i högre utsträckning än vad sedan blir fallet. Det vill säga den underliggande marknaden, den totala marknadstillväxten, konsumtionstillväxten har inte varit så pass stark. Så den har givit bra plats åt båda i tillräckligt hög utsträckning för att hålla en god lönsamhet i industrin som helhet. Så ska man komma ihåg då att kortfibriga producenter som baserar sina produkter på exempelvis eukalyptus, det är ju inte klang och jubel där heller, va?
Så om man nu tror det så är det, så stämmer inte det heller, utan det är ju överskott även på dem. Va? Men tittar man på där det finns möjligheter att växa och det kommer ännu mer kapacitet de kommande 5 åren, då är det ju där. Va? Och då vill det ju till även där att efterfrågan tar fart. Så att, annars kommer det inte vara någon höjdare där heller. Vad känner du mest osäker på just nu då? Nej, men jag är alltså skogsindustrin. Det har funnits så många jag kallar för falska starter då, det vill säga det räcker gå tillbaka ett par år. Om man tittar på, jag kan bara tala för mig själv, de vinstförväntningar jag hade för industrin i sin helhet, så tänkte man då, vi kan gå tillbaka till början på 2023 eller början på 2024, så fanns från mitt eget perspektiv förhoppningar, men om ett halvår, 3 kvartal så kommer det här att vända till det bättre. Va? Och det har det inte gjort. Och det har varit ett antal sådana fall löpande, kontinuerligt, år efter år efter år. Och nu är vi ju inne på kanske det 3:e eller 4:e året med den typen av förhoppningar igen. Va? Men i grunden så handlar det om att efterfrågan och att konjunkturen vaknar till liv. Så det är ju väldigt avhängigt en förbättrad konjunktur. Vilket jag då som råvaruanalytiker, täcker ju tack och lov inte bara skogsindustrin, utan andra branscher, och där har jag ju en högre grad av, jag brukar kalla det för självförtroende, eller då man kallar det på finanslingo conviction, eller där man tror att säkerheten är större. Va? Och så att skogsindustrin har ju fortsatt väldigt stora utmaningar, och det är svårt att se att alltså det handlar väldigt mycket om förhoppningar, och det har varit så de senaste åren. Tack så jättemycket. Tack för att du kom hit. Christian Kopfer från Arctic. Tack så mycket. Tack för att du tittade, och följ oss gärna på efn.se. Tack och hej! Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.